Confirm, Jenny. Вынесли, видишь? Да. Иди туда. Вот я вижу. Вот. Мы идем к тебе. Мы идем к тебе. Мы идем к тебе. Мы идем к тебе.
la vidéo, non? Signalen Generalmark, som spelas på höger fel, indikerar honnörsstyrkan. Kunde även tidigare ge att man skulle bryta upp på till exempel förläggning. Varsågod.